Det är det tredje som tickar upp på tavlan där med Rebecca, Isabel, Petra, Fanny, Filippa, Edith, Augusta och Annie som är inne och har simmat 50 meter. Tredje hitet innebär att det är det sista innan finalen för JSM, så vi väntar med presentation och inmarsch för det sista hitet där. Men i vattnet nu så håller vi koll på de här åtta tjejerna och vilka tider som krävs för att kunna ha med oss loss även inne i det sista hitet. Ledning vid 50 meter hade vi på mittenbanan där. Filippa Malmström som Södertälje på 31-24. Och tempot har dragits upp här. Vi närmar oss redan 100 meter och Filippa ser ut att behålla ledningen här. Vänder först på 1.06.35. Simmar sin andra 50 på 35.11. Tvåan i loppet nu har vi Västerås Edith på 2.07.05 och simmade sin senaste 50 på 35.66. Och till den här loppet hittar vi på ytterbanan Jönköpings Annie på 1.07.19 och hade 35.47 på senaste 50. Närmar oss 150 meter och Edith och även Annie börjar närma sig Filippa med stormsteg här när det bara återstår 100. När det återstår 50 meter. Edith börjar närma sig Filippa på mittenbanan och tjejerna går upp mot sista vändningen här. Filippa Malmström som har ett personligt rekord på 2.22.35. En halv kroppslängd, men Annie kommer starkt på slutet också. Vem kommer att vinna detta hit? Det blir Filippa Malmström som vinner detta tredje hit. En sluttid på 2.20.74. Där har vi ytterligare ett nytt fint personligt rekord. Det är till och med delad ledning här. Vad bra uppmärksammat. Filippa och Annie delar denna hitsegen 2.20.74. En bra fight på slutet. Tredje placerade då har vi Västerås Erik Jämstedt på 2.21.58. Och därmed går vi vidare in i juniorfinalen.